Ladies and gentlemen. You guys ready? It's time to buckle up. Are you ready? It's time for PitCast. Då är vi igång. Välkomna till ett nytt avsnitt av PitCast. Hur känns det, grabbar? Det känns bra, alltså. Fan, det här avsnittet kommer bli jävligt bra. Ja, jag är fan lite nervös, alltså. Ja. Jag vet inte, alltså, vi har ju kollat runt lite alltså innan nu. Och han har ju fan gjort mycket, alltså. Vi har nämligen en väldigt intressant gäst på gång här. Ja. Som kommer komma in i studion väldigt snart. Han kan vara sett som kontroversiell. Men han är väldigt stark i sina åsikter. Han är filosof. Han är väldigt, väldigt intressant och han är väldigt stark i sina åsikter. Jävligt kontroversiell. Ja, kan vara sedd bland många som det faktiskt. Men jag skulle snarare säga missförstådd. Ja. I många punkter. Man kan faktiskt säga det. Jag tror också det. Jag tror att han är väldigt missförstådd. Men den som vi ska ta in här är ju då Alexander Bard. Yes. Jag har ju bara sett lite om han. Alltså, obviously då. Liksom, det är så jag tror de flesta vet vem man är. Mm. Men han gör ju liksom mycket annat skit. Det är det som är grejen. Alltså, jag har typ inte tänkt på han på jättelänge sedan Idol. Eftersom att jag liksom inte... Mm. Jo, men det man har hört från honom på senaste... Det är väl mer de här att han har blivit mini-cancelad kanske. Mm. Och att de här... Alltså att folk inte har uttryckt så bra saker om honom. Nej, exakt. Men... Man är som tomten, han kom en gång per år liksom. Ja, men är han på Expressen det liksom. Men han jobbar mycket så här, alltså bakom kulissen. Ja. Det är mycket man inte vet vad han gör. Så det är därför jag är så jävla taggad för det här avsnittet, alltså. Ja, alltså... Mampus, du har gjort ganska mycket research på Bard. Ja, han är väldigt intressant. Det finns ju väldigt mycket om honom också. Ja. Men han är ju otroligt smart individ. Ja, alltså shit. Så jag tror vi kommer bli rejält utmanade i det här avsnittet. Ja. Och ha lite svårt att hänga med kanske. Men shit. Det får göra vårt bästa, alltså. Ja, alltså det kommer vara svårt att hänga med i det här. Men jävlar, jag är fan sjukt taggad. Ja, alltså Vigena, han... För du har ju snackat lite om honom, för du har ju känt honom sedan innan liksom. Ja. Och du säger ju så här, han är ju så filosofisk, han bara flyger iväg och grejer. Ja. Och så här, jag skulle ändå säga att du och jag i alla fall, vi snackar rätt mycket om sånt här. Mm. Men han kommer nog liksom spicea upp alltså, det kommer vara något som du... Alltså det kommer, han kommer ändra din världsbild liksom. Det är lite den mentaliteten vi måste ha för det här. Men så att, fan, det här kommer bli jävligt bra. Jag är bara lite orolig att vi kommer hamna på saker och han kommer bara vända allting jag tänker. Ja, exakt. För det har han gjort innan när jag snackade med honom på Idol för jättelänge sedan. Ja. Så har han bara sagt så här saker och jag bara, vänta, what the fuck. Ja. Men fan, alltså, shit. Ja, men jag är taggad. Förhoppningsvis mycket om Idol också. Ja, exakt. För jag kan ju gissa att många vet, alltså, hör om det liksom. Ja, men jag tror det är det han är mest känd för. I alla fall bland dem i vår generation. Ja, men jag tror inte det är det han bryr sig om egentligen. Nej. Alltså han snackar ju om liksom the big things. Men fan, jag är i alla fall jävligt taggad på att köra igång det här avsnittet. Nu kommer han när som helst. Så buckle up, säger jag bara. Det här kommer bli ett jävla dunderavsnitt. Okej, då har vi vår gäst i studion. Det här har jag sett fram emot jävligt länge kanske. Så vår gäst är inne i studion. Han är debattör, politiker, låtskrivare, filosof. Exakt. Alltså det finns inte mycket som han inte är. Så att, då kan vi välkomna Alexander Bard in i studion. Välkommen. Du kan slå dig ner här. Fan vad kul att ha dig här. Detsamma. På PitCast. Ja, första... visst. På Lidingö också. Ja, exakt. Ja. Mm. Storungarnas paradis. Fan, det var ett tag sedan sist faktiskt. Ja, det var det. Mm. Jag blir lite äldre nu. Ja, jag ser nästan könsmogen ut helt enkelt. Nästan. Ja, det är fan, är det 19 bast? Ja, det är bra. Det är bra ålder. Ja. Det är dags att ta för sig nu. Akten har försvunnit och sånt där. Det är ju skönt att vara 19. Ja, exakt. Ja. Men fan vad kul. Jag tänkte på... Alltså, det var ju väl på Idol sist vi träffades. Eller när var det? Hur gammal? Nej, du var väl någon gång i studien jag gjorde Talang ändå. Vad är det? För jag lämnade Idol och sen började Talang några år. Och sen hoppade jag av. När var det här? Okay. Det här var... För några år sedan. Ja. Jag kommer faktiskt inte ihåg. Ja, det är så. Alltid när folk frågar mig om mitt förflutna så jag minns faktiskt inte. Nej.
Jag tänker så mycket på framtiden hela tiden, så jag brukar inte älta mitt förflutna så där mycket som andra människor verkar göra. Ja, det bländar lite ihop det stället man blir. Det blir för mig också. Alltså. Ja, så det är ganska skönt också, för att i min ålder är det så att när någon vill prata om det förflutna och säger, kommer du ihåg det vi gjorde här? Då blir jag så här, det kan du komma ihåg med någon annan. Hej då. Tänker jag dra på servicehuset när jag är 85, tidigast. Liksom, så här. Jag är inte riktigt där än att jag vill älta mitt förflutna. Nej. Jag tycker om framtiden, jag tycker om er, ni är unga, det är bra. Okej, men det är väl kul att höra. Ja, det är mycket bättre att vara ung än vara gammal. Ja. Jag har mycket, många fler år framför sig. Ja, jag är lite åldersnoja nu som det är. Så. På vilket sätt då? Han är snart 20. Att du blir för gammal, det är 19. Han är snart 20, det är det jag brukar... Alltså jag har faktiskt noja på det, riktigt. Du har det? Ja, det känns inte så bra. Alltså du vet, jag får ju panik desto äldre jag blir. Varför det? Nej, men jag vet inte. Jag vill alltid bli äldre. Det är så? Ja, jämt. Ofta? Ja, hela min barndom. Alltså, jag blir vuxen. Ja, men nu jag är tyckte ju barnungarna var jättetunta. Jag var ettan i plugget, så var mina kompisar i sexan. Ja. Jag tyckte alla var omogna, töntiga, speciellt killarna. Att tjejerna var i alla fall roligare på det sättet. Ja. Sen hamnade ju killarna i fatt så småningom. Men nej, jag tyckte alltid att jag ville bli äldre. Ja, det är så. Än idag. Jag har inget problem alls med det. Det finns ingenting i mig som vill leva om och vara ung igen eller något sånt där, för att jag har gjort det. Ja, men jag fattar. Ja, du har ju gjort det mesta, det kan man ju garantera. Jag har gjort en del. Men så har vi lite grejer kvar att göra också, det har jag faktiskt. Ja, när vi kollade på Wikipedia, så ska vi se så här. För jag kan inte så mycket om det, helt ärligt, så såg jag. Och du det tror på Wikipedia? Liksom... ja, men stort misstag, men okej, vi börjar där. Okay. Det är någonting att utgå från. Vi börjar dåligt där. Ja, men då var det liksom två sidor. Liksom, nu tar jag en energiläsk, kan bara hänga med. Ja, så kör på. Ja, kör du. Ja, varsågod. Ja, men då var det liksom så här, hur mycket som helst. Så jag bara, fan, nu har du hunnit med allting, liksom. Helt sjukt. Jag är ganska gammal också. Ja, jag är snart död. Nej, men sluta, fall, shit. Men vad är det du håller på med just nu? Alltså, för du har ju varit väldigt mycket med i tv och sådana där saker. Men... Ja, men det har ju aldrig varit ett jobb. Alltså, sitta i tv gör man någon gång ibland bara och sitter man där och sånt. Mm. Jag var ju kvar i Talang. Jag vet inte, sista två åren var jag så att jag hade ju på mig kycklingkostymer sista året. Jag bara så här, vad gör jag här? Det här är jättekonstigt. Vad gör jag i en familjeunderhållning? Det finns väl ingenting som Alexander Bard så lite som familjeunderhållning. Och då läret talat var jag med på grund av Laila, för jag tycker Laila är så vansinnigt kul. Ja, men det är väldigt kul att höra. Men ja, hon morsan... är som jag, vi är hypomaniska. Vi är så glada skitar igen. Jag undrar vad alla sitter och surar för. Så men ni kompletterar varandra på olika sätt. Ja, ni är faktiskt ganska olika, men ni är lika på vissa sätt ändå, tycker jag. Alltså, eller vadå, det är samma energinivå, eller hur? Ja, jo, det tycker jag. Det är det faktiskt, det här är ett trick jag ska lära dig. När det gäller nära relationer, och det handlar även om jobb, med partner som man jobbar med eller man lever med folk. Tricket är faktiskt att leva med folk som har samma energi som man själv har. Ja. Det är väldigt jobbigt att ha hög energi och vara med människor som har låg energi. Mm. Och risken att man tar ut och börjar gräla och gaffla med och sånt där istället för att acceptera att man har olika energinivåer. Det är lika jobbigt att ha en lägre energinivå och ha högenergiska människor omkring sig. Man tar bara slut hela tiden. Ja. Så ett litet trick här, det är faktiskt att man dejtar då, så här, träffar en tjej till exempel som har samma energi som man själv har. Mm. Det är ett jäkligt bra trick. För tittar du på förhållanden som funkat länge eller partnerskap som funkat länge i affärsvärlden och sånt där, är det ofta samma energinivå som människorna. Fan, du har så jävla mycket tips. Ja, alltså, jag måste fan... Ja, men någonting ska jag bidra med. Liksom. Ja, men något shit. Jag har lärt mig som ni inte vet än. Men jag tycker typ nästan du borde alltså, ha någon form av så här... Jag vet inte, någon podcast själv eller någonting. Nej, men okay. Jag är gäst och sällan. Jo, jag förstår, men du måste... Det är den gästen alla vill ha. Vad ska jag ha en egen podcast? Ja, det är sant. Jag är som den där bruden som sitter i baren och tycker, vad ska jag betala av drinkarna för när alla vill ha drinkar? Alla vill ha mig. Vad ska jag då hitta på en egen bar för att betala min egen drink? Nej, jag är hellre gäst. Och alla andra i alla podcast. Men jag tycker det är väldigt mycket att ge. Ja, det hoppas jag. Ja. Nej, men det är, alltså, du är ju väldigt unik person. Och det har jag alltid tyckt var jävligt coolt med dig. Alltså, så här, du står ju alltid för det du tycker. Oavsett om du får backlash för det eller inte. Ja. Skit vad folk tycker. Det är ett råd jag fick av min farsan när jag var liten. Det är ett jättebra råd. Ja. De kastar skit på dig när du säger vad du tycker. De kastar sten på det allting. Men 20 år senare kommer jag tillbaka och säger, tack gode gud att du sa det där när du sa det. För han skulle aldrig fått reda på det. Det lärde min pappa mig när jag var liten. Alltså, han hade ingen annan taktik. Han sa att jag kan inte göra annat att säga sanning. Jag hade kommit till rum för att det liksom bara kommer ur mig. Så det är lika bra att du gör en strategi av det. Ja. Så att, då blir man sanningssägare. Och så upptäcker man att, jo men det stämmer ju. Man bränner broar och folk blir arga och sura och sånt där. Mm. Men sen kör man på. Och så visar man, har man rätt då? Då är man ju vinnaren.
Och hade man fel, hade man förmodligen bara fel med en viss nyans. Då förstår folk att man fansade lite grann. Man sa det för att det behövde sägas. Och sen när man fick integrera det man sa, så hittar de förmodligen rätt. Så du är rätt ute när du går till hjärtat och så säger du rakt ut vad du tycker. Det är oftast där man ska vara faktiskt. Men det är modigt, alltså, för det är inte många som gör det idag. Speciellt, alltså, jag tycker den här generationen är väldigt ömtålig. Ja. Och de kan ta saker ur kontext. Och det har de gjort väldigt mycket med dig, tycker jag. Ja, fast det är inte modigt, så här är det. Om du har en trygg bas... Mm. Om du kan saker, du vet vad du pratar om och framförallt en trygg bas hemma. Mm. Man bor ihop med någon som alltid stöttar en, som aldrig ifrågasätter vad man håller på med. Mm. Då är det inte svårt att säga sanningar offentligt. Det är bara att sätta sig någonstans och säger man det rakt ut. Mm. Men jag skulle aldrig palla och leva i en sån situation att jag kom hem och träffade min tjej eller killarna jag bor ihop med, för jag bor ihop med både killar och tjej. Men om jag kom hem och någon ifrågasatte mig klockan 11 på kvällen jag kom hem, då skulle jag slänga ut en person på en gång. För man har kämpat hårt. Man kanske tagit lite risker, chansat lite och gått på hårt liksom. Mm. Då behöver man få full support om man kommer. Inte någon som säger att det där hade du rätt i. Snarare säger, det där var du. Gör din grej. Jag står bakom dig. Och om man inte har den supporten från sitt grabbgäng eller från en kvinna man lever med liknande, då är det dags att börja titta på såna här relationer. Så det är inte så mycket att man är modig, med att man är strategisk. Jo. Man vet vilken risk man tar. Man vet att man kommer bränna broar. Kanske inte så mycket att bry sig om. Och en sak kan jag säga, retar ni folk för att ni beter er på ett visst sätt, alltså stör ni deras känsla för etikett, då ska ni hänga ut dem på en gång. När de säger till, och det där ordet får man inte använda, då ska ni bara slå till med släggan fullständigt. För det är så ytligt så riktigt ingenting. Så jag bara, då jag får använda vilket ord jag vill. Det är min tunga, jag får säga vad jag vill, vem jag vill. Men för du har ju ändå, alltså du har ju ändå fått ganska mycket backlash liksom. Och du, alltså jag kan säga, det känns lite som att median försöker få dig att framstå som en sorts villain. Alltså så här, alltså förstår du vad jag menar? Ja. Och alltså jag vet inte, spelar du lite på den rollen, eller är det bara så de tolkar, eller är det bara så de portrayar dig? Du har aldrig någon kontroll över hur du blir uppfattad. Nej. Så om du frågar din morsa någonting som varit känd i så många år, mm. så kommer han säga en sak. Sluta tro att du kan kontrollera hur folk uppfattar dig. Mm. Låt folk få tycka vad fan de vill. Du kan ändå inte styra det. Nej. Det är helt modigt. Alltså. Ja, därför är du en person hemma. Många kändisar har ju ofta ett namn de har hemma. Mm. Och så har de ett annat namn offentligt för att man ska kunna skilja på en offentlig roll. För den har du ingen kontroll över alls. Det enda du kan göra är att när du tycker att folk har missuppfattat dig, då kanske du får tillfället välvalt till för när du får chansen att korrigera bilden. Men du kan göra väldigt lite. Vill folk tycka illa om dig, då gör de det. Ja. Jag har till exempel en hel del så här sura medelålders kvinnor i Sverige som hatar mig efter MeToo. De kommer inte ihåg varför. De kommer ihåg att jag hade rätt i allting jag sa. Och då retar de sig ännu mer. Mm. Och det var en sån här kvinna som, det var någon grej jag skulle göra nu några veckor. Nu är jag ganska radikal här nu med, men ni kan ta Kör. Och så säger de så här, och så skriver man, tror Alexander Bard kommer, han ska hålla ett föredrag och göra questions and answers, sen ska vi checka en middag efter och trevlig inbjudan och ska prata om framtiden och sånt där. Och så skriver den här sura kvinnan då i den här tråden så här, Alexander Bard är sexist och kvinnohatare, hur kan du bjuda ut honom? Och jag var lite lockad av att svara på det, men nu är det så att man får ibland vara the bigger person också. Och det här eventet vill inte jag sätta skiten. Men min första reaktion hon skrev det var att skriva tillbaka så här, Alexander Bard älskar kvinnor, men Alexander Bard hatar ljugande bitterfittor. Och eftersom vissa människor sympatiserar med att de både är ljugande bitterfittor och kvinnor och rör ihop det, så kan de få för sig att jag hatar kvinnor när jag säger att jag hatar ljugande bitterfittor. Jag höll på att publicera och tänkte, inget bra ska jag på Facebook alls. Därför att jag vill inte sätta folk i skiten. Men jag skulle säga mycket, mycket mer sanningar om jag inte skadade till en person. Du har lite av en gräns. För ni har ju sant där var, liksom. Det var ju inte en kvinna som man vill gå och ligga med, liksom. Så jag gillar äldre kvinnor annars. Utan det var ju inte en kvinna. Det var ju bara liksom en ljugande bitterfitta som satt och slängde ur sig sin skit, liksom. Det handlar ju inte ens om mig, det handlar om henne. Nej, men jag fattar. Men fan, jag tycker det är jävla kul att ha det här. Så jag håller igen, så ni vet det. Nej. Jag försöker vara klok. Nej, men håll inte igen. Och inte sätta folk... Jo, men jag vill inte sätta andra skiten. Okay. Nej, men det gör du inte. Du säger det bara att det är fitta, liksom. Det kan hända. Någon gång kanske jag gjort det också. Ja. Sånt händer ju, liksom. Men det är snarare kul. Nej, sen är det väldigt lågt i tak just. Jag känner många andra... Jag känner en fantastisk amerikansk case med mig som är Raven Conley. Hon är kontroversiell i USA. Hon är min personlighetstyp också. Hon säger rakt ut vad hon tycker. Och när vi pratar om det här i USA är det mycket, mycket större och bredare allting. Man kan ta i mycket hårdare också. Och i Sverige är det så satans överkänsla. Så att jag skulle kanske vara en av många
i ett land som Frankrike, men i Sverige sticker ut för att här är ja. Utsmetat allting. Liksom. Ja, så du verkar så här. Jag inte tycker lagom. Inte själv att jag är det minsta kontroversiell. Nej, men du är inte så här lagom som man brukar uppfatta en svensk vara. Liksom. Du, ja. Du är inte så svensk. Nej, säga. Men jag brukar säga att en svensk en person som går in i ett rum och väntar på att en elak kvinna ska skälla ut av dem. Ja, exakt. Och sen då, det är bara unga tjejer som inte tror på det då, för då skäller de tillbaka. Ja. Men alla killar tror att nu kommer det snart in en kvinna som är arg i rummet och skäller ut alla. Det är bäst att anpassa mig redan nu efter det. Så ja. Om hon kommer in här så gör som hon vill nu. Ja. Ja, så beter svenska män. De har problem. Om jag till exempel skulle göra en porrfilm idag, så skulle jag ju definitivt låta en muslim ligga med radikal feminist. Men det måste vara trovärdigt. På det sättet är porrfilm precis som tv eller vad du vill. Att det måste vara trovärdigt. Och det är nästan den där lik man kan tänka sig nu som någon tror på. Man kan ju inte se en svensk man i en porrfilm, man tror inte på det. Okej, men är det verkligen trovärdigt då? Att jag säger det nu? Nej, det är ju sant. Tänk efter det. Ni är så pass gamla att ni vet vad jag pratar om. Ja. Vi behöver inte vara med blommor och bin. Nej. Vi vet vad du snackar om. Ja. Men du, jag tänkte på också, du är ju med i ett parti nu också. Medborgerlig Samling, ja. Exakt. Vad är din roll där? Men jag är ideolog, så att jag sitter och tittar på idéhistoria, Sveriges historia, hur man ska skriva om den och naila den rätt, vad Sverige behöver. Mm. Till nästa år planerar vi att bygga en konferens och vi tänker oss ska heta Sverige 2050, för det är inga politiker som pratar om framtiden. Nej. Men det är uppbyggt på ett väldigt smart sätt. Det är 5000 medlemmar redan. Men det är uppbyggt så att det både är som en tankesmedja, fast med kollektiv intelligens. Alltså väldigt många smarta människor tänker och debatterar tillsammans för att hitta bra grejer. Och det betyder att det måste inte lyckas. Det är ingen parti som måste komma in i riksdagen och sånt där. Nu är vi för sig med en massa kommuner och vi gjorde framgångar i valet och det växer. Men egentligen är det så att det är mer om Moderaterna och borgerligheten misslyckas i Sverige som ett nytt parti kan behövas. Ja. Då kan ju Borgerlig Samling bli det. Mm. Men egentligen, jag är med för att det är så satanskul att gå på deras pubbar faktiskt. Är det så? Ja, det är så jävla bra folk. Shit, och bästa med äldre kärringarna, de är så här 50-årsåldern och skittuffa och kommer in. Det här jävla radikalfeminismen är att reagera med kliv. Jag vill inte ha kvoterade bolagsstyrelser. Jag kan fan ta för mig själv. Och jag älskar de här matriarkerna som är med. De är skitbra liksom. Mm. Mycket unga killar söker sig dit med, för de känner att alla andra politiken duger om deras liv och situation som de lever i. Men jag är... Jag ser Ulf Kristersson, han snor friskt och han får snor friskt. Ja. Vill Ebba låna får hon låna med och vill sossarna låna får de göra det också. Mm. Alltså med publicerar sitt partiprogram väl genomtänkt, så här kan man göra, så här borde Sverige förändras, så här ska vi kunna göra dramatiska besparingar, här ska vi kunna vinna mycket, mycket mer. Mm. Och det finns ett tänk att vi tänker oss var Sverige ska vara om 30 år och så tänker vi hur vi ska ta oss dit. Mm. Och jag älskar att jobba med sånt, jag vill aldrig bli politiker. Ja, det är så. Okay. Nej, absolut inte. Jag bad dem sätta mig långt ner på den där listan. Så det är bärsen som gäller, helt enkelt. Det är bärsen som gäller. Nej, men det finns så många andra. Det finns så många andra människor som är jätteduktiga på att sitta i riksdagen och trycka på knapp och supa. Det är liksom, det enda de gör ändå. Liksom, såhär, de får någon hög med papper och orkar inte läsa. Så får de höra vad de ska trycka och så trycker de. Fan, vad kul. Ja, det kan andra göra. Jag behöver inte vara alkoholist. Ja, hur gick det valet nu då? Alltså, för liksom, hur högt upp gick det liksom? Med gick ju inte så bra i riksdagsvalet, men gick ju väldigt bra i lokal- och landstingsvalen. Jaha, okay. Kom in i 9 kommuner. Jag tror nyans som de nya partierna kommer bli stora småningom. Jag tror det här var nog sista valet när partierna räddade varandra för att vara lika usla allihop. Ja. Jag tror att liksom Liberalerna och Miljöpartiet är bara kvar för att Centerpartiet och sossarna var inte bättre. Mm. De är ungefär jämngoda. Och sen är de alla kvar i riksdagen för ett, det finns en 4% spärr. Mm. Och sen får de jättemycket pengar av sig själva. Ja. Det är nämligen så att riksdagen sedan 1965 i Sverige finansierar partierna som sitter i riksdagen. Ja, okay. Så till exempel om du skulle starta ett nytt parti idag får du inte ett öre. Mm. Men om du är medlem i ett riksdagsparti, då får du massor med pengar som är skattebetalarnas pengar som du får. Det kallas partistöd. Shit, okej. Okay. Så det är ett totalt korrupt system där partierna som sitter i riksdagen håller varandra vid liv med konstgjord andning. Det låter lite odemokratiskt. Det är väldigt odemokratiskt. Men trodde du att vi hade demokrati, eller? Jag tänkte det i alla fall. Nej, men de säger att det funkar inte annars om man inte gör så här. Mm. Det är som man alltid ljuger när man säger att demokratin har gränser, det måste ju funka. Ja. Det vill säga, vi måste få ha kvar våra jobb. Ja, exakt. Och jag tror då... Varför jag är med i Medborgerlig Samling egentligen var att jag tror att sossarna och moderaterna gifter ihop sig till slut. Det är så? Tror jag. Ja, det tror jag. Men alltså jag har inte jättemycket koll på partiet, men alltså ni vill från det jag har förstått från headlines och sånt där, så det kan man ju aldrig riktigt lita på, men
Är ni så ultraliberala när det gäller typ så här droger och sånt där? Eller, alltså, eller när det gäller allt i och för sig? Vi är liberala när det gäller andra partier. Vi ser vi ganska pragmatiska. Ja. Mm. Men vad är stansen på sånt? Det är inte min radikala linje som att jag vill ha riktig legalisering, ordning och reda. Jag vill ha systembolag och licens. Mm. Jag vill att man alltså, systembolag, vad menar du då? Jag menar att psykedelika, jag forskar ju på psykedelika. Jag jobbar med forskning på det. Ja, det visste jag inte. Ja, oja. Shit. Så att jag har gjort det i många år tror jag med. Nu gör jag det legalt och allting. Men forskar du på psykedelika och upptäcker att, aha, man kan använda LSD som behandling mot alkoholism. Två behandlingar per år. Då tycker jag att man ska få göra den behandlingen. Man ska göra det som man gör med alla annan läkarvård. Man ska göra det på en klinik med professionell hjälp. Ha remiss och allt upp och sen får man göra det. Men det är du som är inte partiet. Man ska använda narkotika så. Ja. För att deala också missbruket mycket lättare. Då. Ibland är det så att ett preparat jag har här hjälper någon att bli av med ett missbruk. Och det är bara liksom hånfullt att inte ta tillvara på det och hjälpa folk att man kan göra det. Men då ska man ha forskning, man ska ha bevis för det och sen ska man använda sig av det. Men jag måste bara fatta vad du menar. Alltså, det här är det du tycker, inte partiet, eller? Nej. Jag är radikala. Men partiet är betydligt öppnare än andra partierna. Som till exempel att de vill bli av med sexköpslagen som till exempel ställer till för sexarbetare. De vill till exempel legalisera cannabis i Sverige, men det ska vara ordning och reda. Okay. Cannabis kan man sälja på Systembolaget, ordning och reda på det också. Mm. Och så får man bort den här enorma kriminaliteten som skapas att varenda snorunge röker på. Varenda gång en snorunge röker på så håller man igång den svarta ekonomin och så får man stora kriminella gäng och så har det problemen i Sverige idag. Men då sitter Moderaterna och säger, nej men kriminella gäng ska vi stoppa med fler poliser i förorten. Men det bockar ut till vilken förort som helst, så det kommer bli vansinnigt. Du måste ju dra undan mattan på gängen. Orsaken till att gängen finns är att de har en business. De betalar löner till alla medlemmarna. Därför man går in i gängen. Ja, var kommer den businessen ifrån då? Knarkhandeln. Och jag försöker få bort den från mitt håll. Jag försöker till exempel få amfetaminmissbrukare att förstå att de kanske bara självmedicinerar tragiskt i 20 års tid. Det är dags att sluta med det. Mm. Ta samma preparat som medicin. Varje dag en liten dos, få ordning på sitt liv och gå till jobbet. Mm. För det är ofta sådana tragedier det handlar om när man tittar på narkotika i Sverige. Men är det bara cannabis ni vill legalisera? Du sa det här med systembolaget. Nej, eller med vill en sak. De vill utreda legalisering och ha grund för att göra det. Men de förstår också att tiden brinner eftersom vi har en sån hög överdödlighet och narkotikamissbruk i Sverige. Mm. Vi har den värsta statistiken i Europa. Är det så? Det dör 1000 opiatmissbrukare per år, direkta opiatmissbruk i Sverige. Mm. I Portugal dör det 17 per år. Och de har legaliserat. De har legaliserat. Mm. Det vill säga, om jag hittar dig på gatan Lissabon, släng inte in dig i fängelse och förstör ditt liv. Mm. Utan jag säger, här är en socialtjänsteman, här är ett telefonnummer. Du ringer om 2 veckor. Om du inte har ringt om 2 veckor och alltså inte accepterat att vi ser det här som sjukdom, då kommer vi haffa dig. Ja, det är så. Då ringer alla och ber om hjälp. Ja, det kan vara bättre sätt. Det låter ju... Men bara för att play devil's advocate här, tror inte att det kan bli mer problem? Alltså, om man vi har mest problem i Europa, sa jag just. Jo, det är sant. Om Tjeckien och Portugal har betydligt mindre problem än oss så kanske man skulle åka dit och studera vad de har gjort. Mm. Jag håller med det här med gängen och sånt. De drivs ju av de här grejerna liksom. Men jag menar, alltså, om du tittar på andra ställen som de har legaliserat, alltså... Det kanske inte, alltså det kommer ju komma negativa grejer med det också. Mm. Vadå? Ja, men alltså om du tittar på typ så här, om vi tar Kalifornien som ett exempel. Mm. Alltså i USA. Ja. De har ju legaliserat alltså cannabis liksom för recreational. Och det har ju också, alltså nu har ju alltså California bara alltså blivit värre och värre och värre och värre. Men hemlöshet också. Ja, med hemlöshet och men det har inte med alla det att göra. Nej, det kan vara andra faktorer också. Ja, det är helt andra faktorer. Men jag försöker bara play devil's advocate här. De har ingen socialtjänst som tar hand om folk som missbrukar överhuvudtaget. Så där problemet ligger. Så du tror inte att det skulle vara någonting negativt med den aspekten? Alltså... Nej, jag ser inte det. Det är därför jag vill ha legalisering och inte avkriminalisering. Det är jättestor skillnad. Avkriminalisering. Vi låtsas inte finns, släpper loss det. Ja, men det blir värre. Ja. Legalisering betyder att du är metaskapet. Du måste gå ner på molekylnivå och studera vad gör de här sakerna människor. Och så måste du först att plocka ut dem. Vilka plockar i sig saker för att de har ett jävla hårt liv och inte fått hjälp och blivit medicinerad och fått en psykiatrisk undersökning. Men ta bort dem till att börja med. De ska inte springa och köpa illegala droger och hålla igång det här. Och sen är det andra, det psykedeliska. Det psykedeliska kan du aldrig beroende av. Det finns ingen missbruksbild. Men det kan vara en väldigt intensiv upplevelse som man inte bör ha om man har ett skakigt psyke. Mm. Alltså är det väldigt rimligt då att man har... Vi har jättebra system i vårt samhälle. Så här, det kallas membran man går igenom. Alltså man remitterar folk. Man måste testas med någon först. Någon professionellt utlåtande. Annars nej, får du inte göra det. Det här är jäkligt bra.
Och jag jobbar mycket i min filosofi med det, med något som heter det stängda absolutets filosofi. Det heter membranik. Det är väldigt bra uttaget att lära sig om man har en sluss och säger att, nej men här kommer du inte in. Jag och Laila gjorde det, vi satt till exempel Idol. Det är ju att du får gå på en audition. Det är ett membran du ska igenom. På andra sidan membranet finns det ett skivkontrakt eller någonting annat som lockar. En på tusen har chansen att få det. Men 999 måste gallras bort. Ett membran. Och det är det jag menar med membranik. Att tänka membraniskt överhuvudtaget skulle göra vårt samhälle mer civiliserat. Och vi gör redan det med väldigt mycket saker. Du måste gå en utbildning för att vara kvalificerad för att kunna söka ett visst jobb. Du får bara jobbet om du är rätt person för det jobbet. Membranik. Gifta sig membranik. Men det är gifta med vem som helst. Det är gifta med någon som verkligen lever upp till mina drömmar. Jag tänker vara ansvar för mig själv för den personen. Ett bröllop är membranik. Och det är så man ska tänka på de här sakerna. Att det som är besvärligt och jobbigt kan man inte förbjuda och gömma. Nej. Det är, ja, men det är lite konstigt faktiskt. Kommer upp i tö, liksom. Och varför vi får så mycket problem i Sverige med narkotikan och så många som dör är för att vi trott i 40 år att om vi bara låtsas att det inte finns, förbjuder det och straffar hårdare kommer vi lösa problemet. Och det blir värre. Men det är lite konstigt för att om man tänker på det att så här, vi har ju Systembolaget för alkohol till exempel. Och det är alltså så här, men sen med drogerna, alltså cannabis snackar jag om då, så finns det ingenting sånt. Nej. Alltså det är ju jätterimligt. I princip ett är det ju konstigt. Ett skitbra system för det. Men ja, alltså jag tror säkert att det kanske hade kunnat hjälpa lite. Men jag tror också att det alltså, kanske hade kommit lite negativa aspekter till det. Men det kanske hade varit mer positivt. Alltså, jag skulle mycket hellre gå och köpa Vårbergs hampa på Systembolaget. Och sen ställa finns jobb i Vårberg. Än att höra på nyheten att Vårberg har nya gängbråk hela tiden. Och folk slår ihjäl varandra och bränner ihjäl varandra. Det är det handlar om till slut. Det är sant. Och vi vet av erfarenhet att när man förbjudit alkohol i kulturen går åt skogen. Det är ingen skillnad på det här heller. För alkohol konsumerar folk i massor hur den gör. Och så blir det en stor svart ekonomi. Och det värsta är de här grejerna att det är att skadorna, när du har haft ett sånt här system, de varar i generationer. Ja, det är sant. Kommer ta lång tid innan vi kan hantera drogerna i vår kultur. Så vad jag gör sen i andra änden, att jag jobbar direkt med psykiatrin också. Ja, jag tror det är viktigare. Egentligen ingen skillnad, psykiatri är också molekyler. Ja. Ofta är det samma molekyler. Shit, alltså du har koll på det här. Ja, alltså. Molekyler. Shit, molekylnivå. Därför jobbar jag med psykiatri. Det är för att jag är psykoanalytiker. Och jobbar i team som psykoanalytiker med andra psykiatriker. Gör att jag remitterar och sen ger rekommendation. Så det här är min uppfattning om det här diagnosen som gäller. Vi ska behandla efter det här. Och sen säger psykiatern bara, klockrent bar, vi skriver på papper och så kör vi. Och sen följer vi upp hela tiden behandlingarna vi gör. Och vad jag gör då till exempel är att det är många som håller på med psykedelika som gör mikrodoseringsstudier. De säger, vad händer om man tar bara lite LSD kanske varje dag och så upptäcker man att det funkar. Jag vill egentligen mikrodosera psykiatriska preparat så kan man ge dem till fler. Okay. Tänk till gränsfallen som har ADHD men bara lite ADHD. Vad tror du de gör? De går omkring med sin ADHD i 30-40 år. Och sen efter utbrändhet, trasiga äktenskap, 3 skilsmässor, 4 jobbyten och en kronofogdeskuld i 42 års ålder kommer de till mig. Jag säger så här, du har ADHD light. Det är inget problem på 3 veckors sikt, men över 30 år blir det fan miserabelt alltså. Men du, och då säger de, vad gör vi då? Vi testar och provar Elvansen här till exempel, Ritalin, men det är lägre dos. Och det gillar psykiatrin, att vi bara jobbar med det, att man kan finjustera saken och sätta in en mindre behandling. Men det är väldigt svårt att se det där också. Idag, man behandlar cancer idag tidigare och mer exakt och får mycket bättre resultat. Och det jag vill göra med, vi har de här molekylerna och vi har de här drogerna. Här är jättemycket olika molekyler. Ibland blir de molekylerna farliga och ibland blir de skitbra. Och sånt. Nu testar vi vilka molekyler vi ska prova och göra vad och använda dem till vad. Men för jag hörde att du hade någon... Du tog LSD någon gång och så hade du en ganska livsförändrande experience efter det. Ja. Alltså, kan inte du berätta lite om det? Det lät lite intressant. Jag har inte helt koll på vad som hände, men jag hörde någonstans. Jag vet inte om det stämmer. Jo, det kan man ha. Ja, okej, det kan man ha. Nu kommer det där med det stängda absolutet in. Så till exempel frågan om vi pratar om och inte pratar om. Jo, så här att psykedelikan används av 2 anledningar. Och där historiskt, psykedelika till exempel, vi har haft svamp i vår kultur hur länge som helst. I Sverige? Ja. Jävlar. En av de mest potenta svamparna som finns, växer i Sverige vilt. Den är toppslät skivling.
Är alla i Norrland vet om det? För Norrland går bara ut och plockar en post och sen har de kul. Liksom. Är det så? Norrlänningarna sitter på en hemlighet som resten av Sverige inte förstår. Och det är att Sverige är fullt av toppsättskivlingar. De växer ofta av kodynga och det är en av världens mest potenta psykedeliska svampar. Sitter där på toppen av Kebnekaise. Ja, försök inte att nacka reservatet så glöm det, för Stockholm har redan plockat bort den. Så det, men okej, okay. Men det är en sån, och den har funnits i tusentals år, och kristendomen så var allt sånt där förbjudet, för allt kul var förbjudet. Det är inte synd. Så okej, okay, så nu kommer det tillbaka till vi upptäcker en egen svensk tradition om svamp. Och då ser vi att den har funnits i 3000 år, och då kallas det naturligt, den har funnits länge, det finns romankar och sånt där. Och jag är för att vi nu provar oss fram och ser om man kan använda den. Och då finns det studier idag som görs på svenska universitet, att man till exempel kan erbjuda psilocybin, som är svamp, istället för opiater till döende människor. Ah, men vadå, varför skulle man ge opiater? Du menar alltså... Det finns många fördelar med psilocybin. Opiater ger man till människor som har smärta. Ja, ja, okej, okay, du menar alltså morfin? Alla, och sånt äldre, där. Morfin. Det är alla äldre människor som är gamla och ligger och dör. Det finns en punkt där man säger, ah, men nu är det bara elände kvar. Det här är bara vidrigt. Och så säger man, snälla, kan få gå. Och då drar man slangarna och ser man dem opiater. Och ser det jättenice, ungefär som de ligger i livmodern igen. Så det är som en painkiller? Men vadå, är det inte... Det får ja, opiater är det fantastiska i det läget. Alltså det är underbart för läkare att få använda opiater och veta att nu trycker vi in den här sprutan och så får den här personen dö och inte rädd för att dö och slipper lida. Så till exempel, om vi haft psilocybinsvampar i Sverige i tusentals år, då kan man ju testa om man kan använda den molekylen som alternativ till opiater. Det vill säga, opiater är ett fantastiskt sätt att gå, försvinna och dö. Ja. Men du förlorar all kontakt med människor omkring dig. Det lät inte så. Och möjligheten med psilocybin är ju att du kanske kan ha connection med folk omkring dig. När du dör liksom också. Så vi testar och ser om man kan använda sakerna så. Och det tycker inte jag borde vara så kontroversiellt, att man tar en molekyl som funnits i tusentals år och finns naturen. Man borde testa det i alla fall. Norrlänningar gör det jämt. Stockholm har kanske fattat det, men norrlänningar gör alltid det. De tar svamp helt enkelt. Men får man använda opiater för att, jag tror inte man fick göra det i Sverige, alltså för att låta dem gå? Det tror jag inte. Opiater är mediciner. Jo, ja, men alltså för att låta dem gå, för att de ska dö. Ja, det man gör. Om gör man någon det? Lider gör man ju det. Jag tror inte man fick det i Sverige. Vad man får och inte får. Jag kan tala om en sak för dig, Liam. När du förlöstes, när Laila födde dig, gjorde den barnmorskan garanterat saker som man inte får göra, men som hon vet att man gör. Det är så? Ja. Allt du jobbar med som heter vård eller liknande saker, du använder de tricks du har. Det vill säga, egentligen sitter du med en hantverkslåda där allt är möjligt. Okej, sen finns det lagar och föreskrifter och licenser och grejer allt där ute. Om du ska följa dem, regelverket, då kan folk dö fast de borde leva. När du sitter där och är mellan liv och död, då tar du till vad du än kan. Och det är precis då visdom kommer in. Människor som har erfarenhet, du vill ha en erfaren barnmorska. Det här är bara liksom civil olydnad typ. Men varför är det inte... Okej, vi ska gå ut från det här ämnet nu, men... Tror ni att folk lyder lagar uttaget? Nej. Ja, mer eller mindre kanske. Staten, kanske. Jag hade lite mer hopp om staten. Men... Nej, stänger man av fartkameran så kör man fortare. Nej, man lyder, man måste lyda. Faktiskt. Men man vet om att lagarna är där, för det förhoppningsvis fanns en tanke bakom och så finns en riktning på hur man gör saker. Det är ganska rimligt, så att jag tycker det är en bra membran igen. Vi pratar om membran. Det är bra att det finns membran, så att det här olagligt är lagligt. För du måste verkligen tänka till när du gör något olagligt. Det är ofta en akut situation till exempel. Jag kör ju fortare 90 km i timmen om jag har en döende människa i bil. Ja, det är klart. Ja, men det kommer man väl undan. Då bryter med lagen. Och det är det jag menar med att regelverk ska inte ta så bokstav att man ska följa dem bokstav, för man bara är robot. En människa har förmågan att byta mot regler när det verkligen gäller. Men du, jag tänkte också på en sak. Det här vet jag inte heller är sant. Så, för du vet, man har ju bara i medien hela tiden. På Wikipedia. Ja, Wikipedia. Men är det sant? För att jag hörde att du kanske potentiellt har massa barn. Alltså, som inte du har träffat. Ja, jag har varit spermadonator. Ja. Det var sjukt. Det är fan sjukt. Nej, det är inte sjukt. Nej, men alltså, det är ett jättebra sätt att slippa byta blöjor. Men inte så. Men Våla Jonas har inte varit spermadonator. Jag tänkte bara säga att jag ska unga. Kanske man kan ha... Jag byter blöjor. Nej, absolut inte. Och jag outsourcar jämt hela mitt liv. Så att jag hade band som ett Army of Lovers som sålde 7 miljoner skivor. Ja. De varken sjöng eller spelade själva. De var bara snygga. Ja, exakt. Och sen fick jag outsource som sången och spelade den till andra. Och sen så var de bara snygga. Fan vad skivor. Fan för de var snygga skivor. Ja, exakt. Så tänkte, men vi kan väl lika gärna outsourca. Jag älskar outsourca. Jag vill inte städa. Jag outsourcar någon som gör det bättre än jag. Men vad var det som fick dig att göra det? Alltså var det bara för att du ville... Att börja outsourca? Nej, alltså, jag menar att donera. Alltså vad var det som fick dig att göra det? Det var outsourcing. Ja.
Men, jag tänkte så här, men det finns väl andra liksom rödhåriga snubbar med skägg som vill ha barn som kanske inte får till det, och de vill säkert jättemycket egna ungar och byta blöjor och sånt där, så att jag kan väl göra mig tillgänglig och så kan jag runka några gånger och sen så får de ha kul liksom, så ja. Och det gjorde jag. Men tror du att du kan ha träffat någon av barnen någon gång? Jo, men det göm vi bakom det stängda absolutet. Okej. Därför att när du donerar sperma, betyder det att du har bestämt dig för att du är inte pappan till den unge som föds. Exakt. Jag har adoptivsyskon. Mm. Jag vet vad det var pappa och mamma. Det är de barn man har tills man växer upp. Exakt. Ja. Det är föräldrarna. Ja, ja. Det spelar ingen roll vilka sperm eller ägg som funnits från början. Nej, du formas helt av den värld du lever i. Ja, ja. Dina föräldrar är pappa och mamma när du växer upp. Exakt. Resten är ganska ointressant faktiskt. Så du ser inte dem, eller kan man säga så, du ser inte dem som dina barn? Nej, absolut inte. Men jag tänker nej. Just för att jag har en adoptivbror själv så vet jag liksom. Ah, okay, ja. Min adoptivbror är mer lik mina föräldrar än vad jag är. Alltså, det är jättelärligt. Det var inget svårt för mig alls. Det var mer en teknikalitet bara. Men jag sprutade den i riktningen och sen kan hon plocka upp det, och sen kan man låtsas någon annan som tryckte in den på något sätt. Ja. Och det betyder också att skulle jag träffa då något av mina biologiska barn du som inte är mitt det. Barn. Nej. Men skulle, då kan inte jag gå ut, då skulle jag aldrig gå ut och säga att oj, här kom mitt barn. För det är mitt barn. Men så skulle det uppfattas som jag sa det och gjorde någonting av det. Ja. Så det finns ingen anledning att säga någonting. Och det tycker jag att det är väldigt många historier som man inte ska berätta. Och framförallt inte berättar offentliga. Nej. Som till exempel, jag har aldrig gjort en hemma hos intervju i hela mitt liv. Jag har aldrig öppnat kylskåp för en journalist någonsin. Nej. Jag vill inte ha någon springande i mitt privatliv. Ni vet inte vad min tjej heter. Ni vet inte vilket liv jag heter. Ja, har du en tjej nu? Eller haft länge. Men tänk inte berätta. Du kommer inte längre. Precis. Du vill inte om tjej. Alltså jag menar allvar med vad jag säger. Det finns inte något format. Det här är offentligt. Det är en podcast. Alltså pratar jag aldrig offentligt om det som är viktigt för mig, som jag ska för mig själv. Det tycker jag är jävligt bra. Ja, faktiskt. Det finns till och med ett ord för det. Ni får lära er det. Aditonologi heter det. Aditonologi är lära när man håller någonting privat och inte släpper ut offentliga. Det hade jag också velat ha det. Så när man lär sig tantra till exempel så lär man sig det här. Det är alltså tantra och sutra som det heter i österländsk filosofi är en aditonologi. Det är bara att vi använder ordet aditonologi i väster för att det är ett grekiskt ord. Men egentligen att lära sig vad ska du behålla för dig själv och vad ska du släppa utanför. Och det här borde varenda 20-åring få lära sig idag. Eftersom så jäkla många sitter och fläker ut sig på sociala medier och blir så jävla tomma efteråt och undrar vart själen tog vägen. Ja men du får fläkt ut och blotta allting. Det finns liksom inget privat kvar. Nej. Och finns det inget privat kvar i ditt liv, finns det ingenting som är heligt för dig längre? Nej, det håller jag faktiskt med om. Då är man tom. Ja. Men alltså, för du är väl typ, alltså jag menar med medierna och sånt, de har ju nästan typ, alltså du är ju inte speciellt omtyckt av medien i alla fall. Alltså de uttrycker ju så här och sen så gör folk sin egna åsikt om någonting och sen så blir du jävligt liksom brandad för någonting. Ja, men du menar massmedierna, ja? Ja, jag snackar om massmedierna. Jag hatar dem. Jag är bara en podcast. Ja, nej, men det är det jag gör hur mycket podcast som helst. Ja. Och de är virala och det tar hundratusentals och lyssnar och tittar. Jag är så jävla tacksam för att internet kom och podcasten kom. Mm. Och jag är gubbjävel som är Gandalf i podcastvärlden. Men har de försökt att cancela det på någonting? På något sätt? Vad sa du? Har de försökt cancela det på något sätt? Det gör de ju jämt. Ja, jag vet. Och hur gör de då? Nu var det Linköpings universitet här om veckan. Ja. Då var det så här, de ringer mig och säger, vi vill ha med dig på konferens. Tänkte jag, okej då. Jag hinner väl göra det. Jag åker och gör den konferensen. Mm. Och sen blev jag cancellerad. För vadå? Vad och då tänkte jag, jag orkar inte säga att jag är cancellerad längre. Att sånt jag orkar inte bry mig. Vem fan bryr sig? 2022 är väl cancelkulturen död om någonting. Liksom. Den har cancellerat sig själv för att bli så uttråkad. Så jag säger, jag orkar inte bry mig där. Och sen gjorde de på Linköpings universitet en stor grej av det i alla fall. Ja. Och plötsligt var det uppe i alla fall alla på ett sätt. Okej, nu har ni attackerat mig. Nu får jag fan så till med storslägen. Ja. För jag har min integritet att försvara. Mm. Och då sa jag det. Linköpings universitet är bajs. Typ såhär. Nej, skitställe. Jätteute. Cancelkultur fortfarande 2022. Alla ni som går på universitetet, fly. För det är töntigt. Ni kommer inte göra någon karriär om ni går där. Liksom, dödsdömt, bara dra. Liksom så här. Och sen sa jag det. Och så blev det viralt. Och sen blev alla oroliga i alla fall. Och samma snälla någon. Det heter Linköpings universitet. Det är ett varumärke. Det finns rimligtvis en ledning av något slag på universitetet. Och den ledningen borde kanske ha lärt alla att vi gör inte cancel culture här längre. Mm. För jag lovar, på Oxford och Cambridge gör man inte det längre. Nej. Alltså, det känns att skärpa till sig, för man har inte råd med längre. För att, vem vill gå på ett universitet som cancellerar folk hela tiden?
Jo. Då blir man ju dum. Men det är ju så, det är så det ser ut idag. Men blir dum. Det blir inte så filosofiskt. Om vi tar bort alltså, ja men det Linköpings universitet sa, de sa rakt ut att vi har cancellerat Alexander Bard för våra studenter är såna ömtåliga små porslinsdockor som Alexander Bard bara kommer in och andas på dem så ramlar de ihop. Ja. Deras öron ramlar av, han öppnar munnen. De skrev det. Ja, det är så. De skrev det. På riktigt? Ja, och du skrev, det är beskriva dagis. Ja. Det är fem år. Men de sa inte det där med porslinsdockor? Jo, de sa typ det. Ja, ah, okej. Okay. Okej, okay, jag bara säger det med raka. Ja, de sa det. Liksom. Exactly. Det var argumentet. Nej, nej, vi måste ha en safe zone här och folk måste vara trygga och säkra. Som Alexander Bard, alla människor kommer hit så dör folk. Men jag måste fråga dig, vad var det du sa som fick det? Ingenting. Det var att det var jag. Mm. Vadå? Du bara kom? Och det var det de blev lacka över? Nej, jag kom inte självklart. Självklart att jag blev inställd och jag gladeligen gjorde något annat en dag. Jag brydde mig inte om det. Sen ringer självklart några smarta studenter i Linköping som har någon egen radikal förening. Gör vad fan då vill. Då ringer de mig så här. Du måste komma hit i alla fall, Bard. Och sen ska du hålla din föreläsning här. Ja. Och sen ska vi tala om för alla. Det här är föreläsningen som är så jävla farlig. Så alla jävla töntarna på Linköping universitet tror de ska dö av den. Och så kommer ju alla komma. Ja, det är klart. Det är som att bli rock'n'roll. Det är tråkigt att vara punk. Det är jättetråkigt. För att det är så här, men gud vad töntigt det här är. Det är som, jaha, cancellerad igen av någon ny jävla tönt som kom faran och tror att alla dör och bara går in i ett rum. Okej, då får väl göra föreläsningsstans i alla fall då. Och sen kommer alla komma ändå. För nu blir det spännande. Ja, men du har aldrig brytt dig om det där. Nej, alltså jag tycker att det är tråkigt. Jag tycker det är pisstråkigt. Ja. Jag vill träffa folk som inte håller med mig. Mm. Det heter, återigen ska ni få ett ord för det. Det heter antagoni. Ja, skitbra. Ja, men det är antagoni. Om jag inte träffar folk som inte håller med mig kommer jag aldrig lära mig någonting. Nej. Och det är det de försöker ju liksom tysta det lite, känns det som. De sitter i en bubbla där de tror på någon saga som de inte vill ha stört. Mm. De vill inte bli vuxna. Nej. De är barn. Mm. Barnungar, femåringar. På dagis kan man säga att porr är kanske lite för mycket för en femåring. Så här, eller brutalt våld kanske inte. Nej, okej, okay, du är fem och du får åka karusell. Berg- och Dalbanan kommer sen. Det fattar jag. Återigen, men bra. Man får vänta lite. När man så. Men en viss ålder klarar man nog det mesta faktiskt. Och en viss ålder måste man klara typ allt faktiskt. Som till exempel att folk inte håller med en. Mm. Och mycket av det här kontroverserna runt mig i Sverige bygger på rena lögner. Ja. Som folk påstår att jag hatar kvinnor. Jag älskar kvinnor. Men den fattar inte jag riktigt. Jag älskar Nej, inte jag kvinnor. Heller. Jag bara hatar ljugande bitterfittor. Men vadå, så de sa att du hatade kvinnor? Det är inte kvinnor för mig. Det är bara ljugande bitterfittor som hatar sig själva. Ja, det är personligheten du inte gillar. Liksom. Ja, men kvinnor som älskar vara kvinnor. Klart jag älskar kvinnor. Fan, jag är ju straight. Jag gillar kvinnor. Liksom, så här. Ja. Dumheter. Men vadå, så de kallade det för kvinnohatare för att du kallade någon för bitterfitta? Nej, de kallade mig kvinnohatare för att det är bekvämt att ljuga om mig istället för att konfronteras med att jag säger någonting som är sant. Mm. Men vad var det jag sa under MeToo egentligen? Jag sa att MeToo kommer sabbas så jävla mycket. Mm. För nu har vi gått utanför lag och ordning. Och nu går inte längre tjejerna till polisen och rapporterar övergrepp när övergrepp begås. Utan nu sprider de skvaller och är trovärdiga vad de säger. Då är det bara tidsfrågan när vissa brudar kommer att ljuga om vad killar har gjort för någonting. Ja. Och min senaste kamp om det nu, det är alla tusentals killar i Sverige som nu är dömda för sexbrott som de aldrig har gjort. Mm. Så det var det du sa? Jag har listat på 450 killar nu. Mm. Där vi har läst domstolsprotokollen. Och till och med domstolarna erkänner att ett, de har inte gjort någonting som skulle vara våldtäkt i någon mening alls. Mm. Och två, det finns inga bevis. Och, det, så det och nu det får du de killarna som lära känna varandra så de startar nätverk. Och de här killarna börjar komma ut nu i fängelserna och hitta varandra och går omkring med fotbollen. De kommer vara så jävla förbannade på svenska kvinnor och svensk feminism och alltihopa. Så vi måste lära dem inte hata kvinnor det första vi gör. För jag förstår dem. För de hatar alla kvinnor. För kvinnor är för dem bara någon slags varelse som ljuger och hittar på och jävlas och sabbar deras liv. Mm. Så nummer ett måste de att du får inte hata kvinnor. Du får däremot lära att hata folk som ljuger. Och de får du hata mycket du vill. Men du får inte lära dig bra kvinnor, goda kvinnor. Liksom, för de finns också. Ja. Så vi lär dem att skilja de här sakerna. Men skadan är redan skedd. Jag tror att jag märker nu för det är unga tjejer som gör karriär som ringer mig. Mm. Mm-hmm. Väldigt mycket. För de kommer ihåg vad jag sa under MeToo, att jag varnar just dem. Mm. Och så ringer de och säger så här, det är jättekonstigt, men det är ungefär som alla karriärvägar stängda för mig, för jag får inte mina intervjuer längre till jobben. Aha. Nej, det kan ju bero på att den som ska anställa någon i det här fallet, en man i 40-årsåldern. Mm. Tror du att det finns någon man som är 45 år gammal i Sverige idag som någonsin vill ha en 22-årig brud på hans arbetsplats längre? För om hon inte får som hon vill, kan hon gå och ange honom för övergrepp hur lätt som helst.
Det är MeToo. Det är skadan efter det. Ja. Vi sket i lag och ordning och öppnade vår kultur för lynchmobbar. Mm. Och öppnade kulturen för lynchmobbar, det är första som ryker, det är fred mellan könen. Det första som ryker att män och kvinnor kan lita varandra. Så du tycker inte MeToo var alltså, en bra grej? Det är en jättedålig grej. Mm. Våra problem kommer vi så småningom säga i början på slutet för det. Däremot finns det en mognadsprocess som jag gillar i det, och det sa jag också under MeToo. Jag sa att MeToo kommer historiskt bli feminismens första stora bakslag. Och bakslag är bra. Ja. Man blir inte vuxen om man inte får bakslag först. Mm. Och det här var den käftsmällen som feminismen kommer behöva. Och det är därför alla som säger att MeToo var jättebra och nu är det mycket bättre. När de unga tjejerna då märker att deras karriärvägar slås igen och att de inte kommer fram längre. Och alla unga tjejer som vill ha en manlig mentor, glöm det. Finns ingen manlig mentor då som tar sig alltså unga tjejer, tar bara unga killar. Och då går vi tillbaka till system där män och kvinnor lever i skilda världar igen. Mm. Okej. Då får vi gå tillbaka till det tills vi har faktiskt agerat ut det här. Att om någon begår ett övergrepp går man till polisen. Mm. Man slänger upp gynekologstolen på en gång. Man bevisar alltihop. Man bevisar att det så har man rätt till vad fan man vill med våldtäktsmannen. Alltså ja. det när vi tar ordet våldtäkt och det ser ut inte betyder någonting annat än skitsnack. Mm. Då har vi också berövat de riktiga våldtäktsoffren från deras sorg liksom, och deras process. Och de blir också till slut förlöjligade. Och jag vet redan att unga killar pratar om det här idag överallt. För mig så här, blir man dömd för sexbrott det betyder ingenting. Mm. Ja, just det. Det betyder att varenda tjej som är våldtagen på riktigt, vad tycker de om henne då? Mm. Det ser ut som en det är fruktansvärt. Som... Du tar bort hela laddningen i ordet våldtäkt. Mm. Och gör det till, det var bara någon som inte tyckte om någon som tyckte att något var taskigt i efterhand och kom på det och så hittade de på en historia om det. Alltså i den här podcasten så har jag märkt alltså, väldigt mycket det här handlar om yttrandefrihet för dig liksom. Mm, så. Mm. Och det undrar som vi hade diskuterat innan om en fråga var, vad är det största hotet idag i samhället? Och det, så ja. Bara, om jag skulle gissa nu så är det någonting med yttrandefriheten jag gör, eller har jag fel? För grejen är här, att om vi inte har yttrandefrihet så blir vi dummare. Och det tar längre tid för oss att komma på lösningar på våra problem. Mm. Fördelen med att ha en kraftig yttrandefrihet. Och då menar jag kraftig typ att det ska inte kosta det kostar i Sverige att prata fritt också. Man får prata fritt rent tekniskt. Men priset du får betala att prata fritt i Sverige idag är alldeles för högt. Mm. Då pratar ingen fritt. Men du då var blir på... alla tysta. Och när alla blir tysta blir vi dummare. Mm. Och blir vi en dummare flock med de utmaningar vi står inför så kommer vi inte vara lösningen på de problemen. Och då kommer det ett fattigt land. Det blir mindre mångfald. För de länder med mycket yttrandefrihet kommer bli rikast i världen. De kommer absolut lyckas mest, för det kommer mest kreativitet. För kreativitet kommer av yttrandefriheten. Du kan inte sitta och titta på någonting och vrida och vända på det och tänka, hur ska man göra det där annorlunda? Mm. På det sättet är filosofi eller att vara ingenjör ingen skillnad. Du tittar på någonting och så plockar du isär det, så undrar hur du byggt ihop och så plockar du ihop det igen. Och så försöker du bara göra lite bättre än vad det var innan du plockade isär det. Mm. Då är det lyckas som vad du gör. Det kräver yttrandefrihet. Ja. Det kräver att du får plocka så här saker. Ja. För det är vad du gör nu, prata fritt. Och det kräver också att man skulle kunna bygga det på det här sättet. Men plockade de inte bort det från typ Talang för att du pratade? Jag hade inget problem med TV4 alls. Jag hade problem med Fremantle som jag tycker är ett skitställe. Det är ett produktionsbolag. Jag har inget problem med svenska Fremantle heller, men amerikanska Fremantle. De fick, det var någon som jag tror utpressade dem i USA. Någon detektivbyrå som hade listat en massa olika manliga programledare runt om i världen som var kontroversiella. Mm. Och som började pressa dem liksom. Och jag gick på den listan, för jag är ganska stor i USA på Twitter. Du var en av dem? Mm. Okay. Jag var en enda som inte var amerikan på den listan. För att jag är på Twitter i USA. Liksom. Ah, och då hade de med på den listan. Okay. Och så var det tweet jag hade skrivit. Och sen så var det tweetet skulle de bara flå mig levande för att jag skrivit det tweetet. Utan att fråga mig någonting. Ah. Och då tyckte jag... Jag var i förhandlingar då mot TV4 om man skulle fortsätta överhuvudtaget med Talangen inte. Och då var jag såhär, nu tappar jag lusten. Det var liksom ett gräl för mycket. Jag vill inte vara kvar. Ah. Och då kliver jag av. Ah, okej. Okay. Du har ju varit väldigt bra på för att se framtiden med internet och sånt innan. Har du någon sån nu? Du sa att du hade ert parti där hade planer för 2050. Ja, för att Medborgerlig Samling handlar om politiken och politikens framtid. Så det var politiken ska syssla med. Men vad tror du nästa jag jobbar med internet AI, då? AI kommer förändra världen fullständigt. Ja. Det kommer verkligen vara en enorm. Alltså såhär Terminator AI, eller vad snackar vi för AI? Nej, mycket mer avancerat än så. Det är mycket sublimare så vad AI kommer göra för någonting. Alltså digitalt? AI kommer förändra våra liv totalt. Alltså det är, allting kommer bli AI runt omkring dig. Det kallas för en sensokrati. Mm. Så det betyder att du kan glömma alla modeller för hur vi styr vårt samhälle idag. Hur samhället fungerar, hur en organisation fungerar, hur ett företag fungerar. Allt kommer förändras radikalt. Sensokrati betyder alltså att våra sinnen, senses på engelska, binds ihop med sensors. Mm. Mm. Så tänk att din kropp är egentligen virtuellt sammanbunden hela tiden med hela din omvärld. Tänk dig liksom, det connections i allt.
Det finns kommunikationsbanor i absolut allt omkring. Det var den där fingertopp liksom är connectad med någonting. Och det betyder att alla saker omkring det är connectade till nätet. Det kallas the internet of things. Du är connectad med nätet och så skapas dataflöden överallt. Och i takt med att det blir billigare och billigare att lagra data och processa data kommer dataprocessorn att ta över allting. Är det här bra eller dåligt? Ja, det är både och. Ah. Okay, men, om du ska säga, det är bra för dem som är smarta nog att använda det. För mänskligheten då? För mänskligheten? Nej, så svarar jag aldrig på den frågan. Ah, det jag gör aldrig gott och ont. Det är banalt. Det är femåringar. Kom igen nu. Stora förändringar får vinnare och stora förändringar får förlorare. Mm. Och egentligen så att alla stora förändringar är någonting. Nu ska jag få lära mig filosofi. Vad som kallas ett farmakon. Mm. Ett farmakon är någonting som kan vara total ondska och total godhet beroende på vad vi gör med det. Okay. Perfekta exempel på det är kärnkraft. Ja. Hiroshima, 6 augusti 1945, är det viktigaste datumet i nutidshistorien. Det förändrade historien för då smällde vi en atombom över en stad och insåg att vi kan nu blåsa oss själva upp i små bitar när som helst. Ja, ja. Vi lever en helt annan värld efter det. Så jag säger alltid folk att det viktigaste datumet sista 400 åren var det Hiroshima 1945. Liksom, här måste vi sätta historien. Sen dess ser vi oss själva som människor på ett annat sätt. Vi vet att vi kan bli bortblåsta när som helst av oss själva. Vi kan alltså döda oss själva. Samma kraft är förmodligen precis nyckeln till lösningen på alla våra problem idag. För det är inte kärnkraften utan snarare den kommande fusionskraften. Mm. Som är ett designproblem. Mm. Enda anledningen att vi inte har fusionskraftverk idag som tillverkar enorma, kolossala mänger energi som kan dränka världen med billig energi. En anledning att vi inte har det är att vi inte löst designproblemet runt fusionskraft. Ja. Eftersom det är designproblem och designproblem kommer AI bli briljant på att lösa. Så kommer förmodligen AI-designat fusionskraftverk finnas i de närmaste 30 åren. Fan, jag tycker, Jag tycker också det är lite läskigt. Det är lite läskigt där. Alltså. Ja. Billig energi. Men billig energi är också lösningen för då kan du dränka hela Sahara i vatten på en gång. Jag tycker inte billig energi. Det låter jävligt läskigt också. Liksom. Det är läskigt med förändring, men liksom... Killar ska gilla förändring, kom igen nu grabbar. Det är tjejer. Nej, uff, det låter läskigt. Så här, det låter läskigt att penetrera någon. Ja, tjejer får säga att det är lite läskigt. De får bromsa. Men killar får inte sitta så här, det låter läskigt. Det är jättefjolligt, kom igen. Ni ska ju vara så här, wow, jättespännande. Det där vill jag göra. Alltså shit. Men det var farligt, det var killar. Killar ska bli ingenjörer för fan. Krigare, jägare. Ni ska ju erövra framtiden. Ni ska ju slå ihjäl fienden och ta hans land och ta hans döttrar och vinna liksom. Det var killar liksom. Ja, då går vi bak i tiden verkligen. Ja, men det var svenska killar sitter sen. Det låter läskigt. Men du prediktade väl internet? Gjorde du inte det? Det som finns där klipp från 90-talet, jag ser sig i framtiden, kommer inte läsa en tidning längre, för vi kommer sitta på webben och läsa. Det var det enklaste av allt. Det mesta jag förutsätter har folk inte ens fattat än. Är det så? Men är det någonting du har sagt som du tror kommer vara i någon snart framtid? Det jag har sagt är en enradare, inte mitt arbete. Någon enstaka enradare. Eller if Black Lives Matter really matters. Alltså, mina enradare kan man taka upp sig på. Det är kanske massmedia, det är kanske en korkad, fyrahårfärgad kolonistbrud på Aftonbladet bryr sig om. Men så här, ingen intelligent människa bryr sig om mina enradare. Men det är väl därför du blir så missförstådd också? Ja, jag tror också det faktiskt. Ja, men jag är klart jag är missförstådd. Det blir alla filosofer. Det är det första du fattar att, ja men är jag nu smart kommer kanske några få människor fatta vad jag gör. De andra kommer inte fatta någonting. De kan göra vad som helst med mig, för de förstår ändå vad jag håller på med. Men när det sedan har gått 30-40 år du byggt upp den här trovärdigheten, till slut kommer folk och så ringer de från Silicon Valley och säger, we're really looking for somebody who could have figured out that human beings and technology would somehow get married. Yeah. You sort of done that for 30 years. Yeah. Do you want to work with us? Maybe. Maybe. Nu är jag svåra tjejen i barnen, så jag kanske kan tänka mig lika med det. Det kanske kommer att bli bättre. Det alltså, jag jobbar med det 30 år. Du har rätten att vara svåra tjejen i barnen. Så, jag har jobbat med det 30 år. Tack för att du upptäckte mig nu. Förmodligen fortfarande fattar du bara en bråkdel av vad vi håller på med. För det är så. Det jag håller på med är extremt komplicerat. Systemteori och sådana saker sysslar med. Transcendentalt emergentism till exempel dödar alla uppdelar mind and matter, så man kan plocka ner och plocka sönder allting och upptäcka att filosofihistorien håller på massa saker som egentligen var bullshit. Det vill säga det finns lösningar, men lösningen är ofta någonting helt tredje som ingen har tänkt. Det är så man jobbar. Det jag jobbar med som metod heter dialektik. Och den store mästaren på det är en tysk som heter Hegel. Jag har faktiskt inte koll. Så till exempel nu är jag, har jag skrivit förord till en stor antologi som heter Enter the Alien. Och det är precis Alien, som, eller vadå? Enter the Alien.
Okay. Hegel in the 21st century. Det här låter det ju läskigt. Alltså, det var, ja, men, det ni, låter ni, helt ni hittar alltså en till delen. Boken hittar ni på Amazon om ni hittar dem. Bara söker. En del är asbra. Det är bara unga grabbar i egen ålder. Skitsmart unga filosofer som skrivit massor med olika utläggningar om Hegel, teknologi och förhållande till varandra. Mm. Och dela grejer. Så jag har skrivit förordet på den boken. Den flyger just nu. Jag är så stolt av de här grabbarna, för de är färdiga filosofer. Och varför de är så bra på det är att de sitter med AI till sig. Så allt de inte kan, AI, koppla på AI. Och så gör de exakt det rent kreativa. Mm. För det människan kvar kallas patos. Men det är logos. Det vill säga, tänka ut de strikta banden i kedjorna. Det gör maskinerna åt dem idag. Så de kan tänka klarare än vad någon 25-årig någonsin tänkt förut. Mm. Och sitta och jobba med det här. Det är vad jag gör. Men vad, men, okay, men vadå, vad är det med aliens? Är det någonting... Boken heter Enter the Alien. Men har det någonting med aliens att göra? Nej. Dialektik betyder att när du tänker man, kvinna, tänk en alien. Tänk något helt annat än man och kvinna, så kan du helt enkelt tänka man och kvinna. Tror du på aliens? Young, nej. Young, gör inte det? Va? Du tror inte på aliens? Nej, jag tror inte det finns något liv i rymden alls. Jag tror liv är så unikt som en branisk form att det finns bara här. Andra, andra komplexiteter finns i världsrymden. Så man, du tror att vi... liknande vi har, tror inte jag alls. Är det så? Du tror inte... Alltså, men, nej. Så, för, tror du universum är oändligt? Liv är jätteenkelt. Så du tror bara att det som vi har här är det enda som finns? Du utgår från att livet är något speciellt och märkvärdigt. Ja, det ska jag väl ändå säga. Du har gjort ett axiom, kallas det. Mm. Nu river jag ner det axiom. Nu talar jag om för det vad livet är för någonting. Ja. Livet är helt enkelt bara en fettsyra som du kladdar runt så här lite grann. Så har en insida och en utsida på den fettvävnaden. Ja. Insidan på fettvävnaden behöver någon form av memory, minne. Och det är alltså någonting som bygger noll och rätt ligger innanför. Mm. Om du har noll och rätt innanför memory och så har du en fettvävnad, då kommer det ganska snabbt få ett intresse att det som händer innanför blir annorlunda än som händer utanför. Om du har memory, så betyder det att då har du kapaciteten att det som är innanför kan faktiskt lära sig av att saker går in och går ut. Så man inte blir våldtagen hela tiden. Och så här, eller stänger ut nytta. Utan då kommer systemet snabbt att vilja dra in det det uppfattar som näring. Och vilja få ut det uppfattar som skit. Så funkar vilka människor som helst. Är du? För jag brukar säga att liv är ungefär som att driva nattklubb. Okej. Okay. Tänk att ta en jävligt bra dörrvakt. Det är nyckeln för nattklubben. Okay, bra dörrvakt är nyckeln så här. Så dörrvakten står vid dörren. Och bästa dörrvakten blir bästa nattklubben. Det är alltid nyckeln. För dörrvakten står bara och kollar. Alltså kommer dit så här. Du är för ful. Eller du är snygg nog. Eller du ser billig och tramsig ut. Eller du ser ut som du har lite pengar och kan spendera pengar i barn. Du har lite olika värderingar du utgår från. Vad som är bra för nattklubben. Då släpper du in någon som är bra för nattklubben. Mm. Och sen går du in och kollar med dina bouncers. Ja, nu töntigt fyll och nere i hörnet kronofogdskulder. Ut när de fortsätter fan liksom. Så. Är den där gamla hagan kommer in och satsar där och är arg och bitsig och slår liksom en snygga tjej i huvudet med en jävla ölse. Ut med henne med. Alltså du tar ut alla som inte är bra för systemet. Så de som tar ut slänger ut. Bajs. Och så tar du in här i. Så funkar vilken livsform som helst. Och sen har dörrvakten lärt sig av tidigare nätter när han har stått där. Men tror du fortfarande inte det här finns någonstans annat? Alltså någonstans annat? Nej, men jag vill lära dig nu att så enkelt det är det. Och sen i bästa fall då, har du dessutom ett nytt membran innanför ditt VIP-loungen. Och vad gör VIP-loungen? Att där stoppar in dem som du vill ha som ideal för de andra. Så att de andra kan se att du kan bli det här. Du får komma in. Mm. Du är bra nog för att komma in, men du är en barnunge. Vill vara vuxen, kolla på de här. Och det betyder att då har du ett hårdare membran där. Med hårdare kategori, du ställer högre krav på näringen och du skickar ut skiten fortare. Och då har du bytt ett system där du egentligen lägger lager på lager på lager olika membran. Det här kallas membranik. Liv är bara det här. Det är inget annat. Men vad är det som kontrollerar? Är det universum eller vad är det som gör allt det här? Nej, så kontrollerar det. Det är en gudsfråga. Det uppstår. Ja, alltså, det är lite en gudsfråga. Tror du att, nej, vad händer när vi dör? Liksom? Nej, ja. Du dör. Okay, ja, du dör. Ja, det är bara över. Lär dig leva, men jag är klart det. Oh, shit, okay. Jag tror du skulle gå åt någon himmel. Jag hoppades på skulle det. Skulle sitta och spela harpa med Carola Häggqvist. Men det är mer väl... Om du tänker vad evigheten skulle vara, så blir det fruktansvärt. Men så här ska man kunna sammanfatta Bard och Söderqvists filosofi. 1. Kvinnan föder barn. 2. Mannen är avundsjuk på kvinnan för att kvinnan föder barn. 3. Därför att mannen är avundsjuk på kvinnan för att kvinnan föder barn, föder mannen teknologi. 4. Eftersom teknologi utvecklas över tiden, medan varenda jävla barnunge är lika korkad som alla andra barnungar. För att tjejerna ligger med fel killar hela tiden och därför blir korkade ungar. Och vi ligger med fel tjejer, vi ligger med bådlandbrudar och får gana barn. Okay. Vi ligger med fel folk jämt. Vi ligger med snygga människor istället, vi ligger med smarta människor. Det är vårt stora misstag. Okay. Så 4 är, barnen utvecklas inte, teknologin utvecklas. 5, då följer av det att om teknologin utvecklas och barnen inte gör det, kommer teknologin utvecklas en sån punkt att teknologin mördar barnet. Wow, teknologin mördar barnet. Ja. Hur är man inte rädd för teknologi då? Men du sa att man inte ska vara rädd för det. Och det heter Gud.
Alltså, vänta, kommer Gud att komma? Men vad är Gud, Gud då? Teknologin? Finns inte än. Ja. Men om det är så säkert. Vi män är så korkade att vi bygger en hem mot kvinnorna. Vänta, det han sa precis. Gud finns inte än. Gud kommer komma. Åh, det där var det konstigt. Vänta. Men om du är så säker på det här, men du ser ändå visa att dumma apor som bara snackar. Men ni bad om det. Ni vet. Nej, jag vet. Jag vill fatta vad jag menar. Vet du vad det heter? Vet du vad riktningen på det heter? Fallus. Oh my god. Nej, alltså det där. För det var män drömmer om. Det där. Det var män drömmer om. Shit, du bara vände min världsbild. Det är ju riktigt sätta på tjejerna till slut. Så här, nu jävlar! Bra, man ska sova sen. Alltså. Nu föddes Gud. Liksom. Men då är min fråga. Det är mannens dröm att föda Gud en vacker dag. Men så du tror inte på någon sorts skapare som, på allt det här nu? Behövs inte. Du tror inte det? Nej. Behövs inte. Jag tror bara en enda stor jävla jättekärring som föder dem igen. Alltså, men är vi en loop? Nej, vi lever i ett svart hål. Hur menar du då? Vårt universum är ett svart hål. Hur menar jag du? Jag gör fysik. Vårt universum är ett svart hål. Vi är innanför ett svart hål. Alltså, Big Bang är ett svart hål. Ja. Men finns det någonting utanför här? Ja, ännu större universum som föder massa barn hela tiden. Alltså, svart finns, hål. Men då finns det aliens. Ja, kvinnan vinner ju till slut. För kvinnan är universum själv. Ja, universum är en stor kärring som föder barn. Så vänta. Vårt universum är en unge. Så vi är inuti en kvinna som är inuti en annan kvinna. Som är en annan kvinna. Men när du säger kvinna, då menar du inte en... Paborska hela vägen, det är bara... Paborska hela vägen. Men du menar inte en mänsklig kvinna, du menar... Nej, universum är... Alltså, ett större universum har fått ett barn som ett mindre universum, det är det vi lever i. Wow. Matten stämmer. Och det är inte en organism, det är ett svart hål. Det Bojovalds ekvation 2011 är det använder som bas för din fysiken. Och det betyder helt enkelt att Bojovald, en ung tysk, var smart. Han lyssnade på Bard och Söderqvist. Och han sa, det är egentligen ett jävla fanstyg att nollan och infinitetstecknet slets mitt in i matematiken. För de har inget med verkligheten att göra. Det finns inget noll i verkligheten. Och det finns ingen oändlighet i verkligheten. Det finns enormiteter och enormitesimaler. Och så skrev vi bok om det. Global Imperiet kom ut 2003. Och sen satt Bojovald någonstans nere i Wien och räknade. Och sen en dag så räknade ut den ekvationen. Briljant jobbat. Verkationen säger att tar du bort infiniteterna och tar bort nollan och inte låter dem finnas med och titta Big Bang, syns det att Big Bang är en Big Bounce. Mm. Big Bounce? Mm. Någonting har ramlat ihop och sen studsat. Men hur kommer det sig? Alltså, det stämmer bra med loopkantgravitation och det stämmer väldigt bra med vår filosofi med att det här det handlar om och det stämmer väldigt bra med det stämmer väldigt bra med holografiska principen som finns i fysiken med. Så väldigt mycket av det fysiken håller på med som inte varit de larviga supersträngarna med allt andra, typ fyra stora teorier stämmer nu med varann. Det är ett tecken på att man förmodligen på väg åt rätt håll nu. Hur kommer det sig? För jag har aldrig hört den här teorin innan. Nej. Alltså, hur kommer det sig jag inte hört det här innan? Alltså... Jag jobbar med fysiker. Michiko Kaki har träffats för ett tag sedan i Baltikum och satt och kollade på det. Han är en gammal rolig gubbe som jag i podcasten. Och satt och tittade på så här, Black Hole Universe, it's a really fascinating theory. Ja, men hur han vågar inte heller stämma mig, men han vågar definitivt tänka som han hade gjort. Du tror inte på någonting som är spirituellt överhuvudtaget? Jo, din själ. Ja, men så du tror på en själ? Nej, det finns inte separat som det. Den är det. Alltså, du är monism. Så min själ är bara en organism? Nej, din själ är ett uttryck från din kropp. Så när jag dör, vad händer med min själ då? Då dör den. Ja, ah, okej. Okay. Du är borta. Är du monist? Finns inte mer. Shit. Är du monist eller dualist? Oh, nej, jag är monist, men det är väldigt komplext. Att allting i världen hänger ihop tack vare gravitationen. Men det behöver inte vara så, det råkar vara så. Mm. Det är en väldigt viktig skillnad. Jag är monist, pragmatiskt. Så att, allting hänger ihop till gravitation. Mm. Det finns ett klister som klistrar ihop allting. Som vi känner till. Det kan också vara gravitationer i det som reser mellan universum. Får vi se. Då finns det inga gravitoner i sådana fall. Det vet vi inte. Det är spännande att se vad som landar. Men monist betyder så att från Spinoza, Hegel och framåt dödar vi kristendomen i västerländsk kultur. För vi dödar allt som är dualistiskt. Det finns alltså ingen skillnad med själ och kropp. När du dör åker inte någon själ iväg någonstans. Jag kan inte prata med dig efteråt liksom. Nu är du död. Ja, nu, alltså, hur kan du inte vara åldersnoja? Hur kan du inte åldersnoja då? Det är för att jag tror inte på mig själv. Jag tror inte på mig själv. Jag bryr mig inte om mig själv. Okej. Men då är det en annan femma. Jag pratar bara stam i min filosofi jämt. Okej. Fast det är ju jävligt skönt. Arketypologi. Ja, jo, det är skönt. Tribopoiesis heter det. Hela min filosofi är bara om stam. Det enda som finns är stam.
Fan, och stammen visste brudar och snubbar. Shit. Och så finns det lite roliga bögar och flator mellan dem. Och så finns man galar shamaner utanför. Så ser stammen ut. Det är väl därför du så bara köttar i livet och bara, ja, gör allting gjort. Ja, och sen alla mina turister med, ja, och ni hittar data. Och så ringer antropologer och säger, nu kan vi egentligen göra socialvetenskap baserat på data. Om vi upptäcker idag. Dina teorier stämmer. Da! Shit. Jag har varit på Nya Guinea, jag har varit i Brasiliens djungel. Jag har suttit i kinesiska storstäder. Jag har varit på Grönland. Jag kan jämföra data för många populationer. Och då ser jag det samma mönster som återkommer. Och vet du vad alla är rädda för innerst inne? Alltså då... Vet du vad alla lider för? Jag kan bara prata med mig själv. Äldsta kärringen i stammen. Se upp med morsan. Äldsta kärringen i stammen, alla livrädda för. Okay. All kultur bygger på att alla rädda för äldsta kärringen i stammen. Okay. Är pervers, jag är mest rädd för döden. Jag vill skit i köra ju. Det känns som ett safe ställe att vara på att ligga med. Men för att avrunda det här. Är det så kärring i stammet och matriarken? Det är den enda riktiga tyrannen. Män måste däremot dela på sig, splittra upp sig. Får aldrig ha en ledare. Varje gång män är en ledare går åt helvete. Mm. Tyranni får bara finnas på kvinnornas sida. Mm. De garanterar det, för de följer ändå. Men där du leder och går framåt in i framtiden, vilket vad män gör. Mm. Nomadologi, när en stam rör sig går männen först. Mm. Då måste vi splittra på oss. Och vår första splittring vi män gör kallas präst och hövding. Mm. Det vill säga, prästen är den smartaste jäveln i hela stammen. Och hövdingen är den starkaste jäveln i stammen. Och det är de två ledare vi tror på. Och när vi killar har sett de två figurerna, då lär vi oss till exempel att krig och jakt är olika saker. Så gäller människa som är en dovhjort, inte samma sak. Mongolerna hade fel. Mm. Man och kvinna inte samma sak. Vuxen barn inte samma sak. Vi lär oss differenser. Mm. Och det är ett monistiskt universum. Men det är ett monistiskt universum där allt hänger ihop. Men det är en jävla massa skillnad måste läras hantera. Och därför får man inte blanda ihop saker som inte hör ihop. Men för att avrunda det här nu. För nu har du förändrat min världsbild lite här. Och nu kommer jag inte kunna sova i natt. Okay. Gud finns inte, men han kommer finnas. Ja. Konspirationerna finns inte, men de kommer. Världen kommer styras av konspirationer. Det skriver vi Netokraterna för 22 år sedan. Shit. Så alla konspirationsteoretiker känner på sig att det är konspirationer som bestämmer allting. Nu säger inte ledarna längre vad de gör. Oh my God. Inte än, men det kommer. Så Ariana Grande's Goddess of Women stämmer helt. Vad har hon sagt nu då? Berätta för mig. Nej, men det är en låt, det är Goddess of Women. Men fan, vad kul att du ville komma hit och... Not Goddess of Women, rather Goddess is a bitch. Det är bra summering. Goddess is a bitch. Fan, liksom. Nej, men det var jävligt kul att du kom hit. Skitkul att vara här. Och att du spread your knowledge. Och vilken tur att ni ser bra ut och kommer klara i livet. Ja, fan vad för fisk. Allting handlar ändå bara med en sak, och du får ligga. Det handlar bara om det. Ja, men fan. Ja, men fan vad kul. Tack som fan. Tack så mycket. Tack så mycket. Shit. Ja, men fan vad bra. Bra. Grymt avsnitt. Fy fan vad roligt. Grymt jävla avsnitt. Bra. God is a bitch. Shit. Ny quote då. Är det bra? Ja, ny quote. Jag har aldrig känt mig så där korkad i hela mitt liv. Nej.